Welcome to my apartment i Jens. Det var länge sedan du varit här. Ja, länge sedan. Hur länge vi känner varandra? Flera år. 4 år? Många år. Många år. Flera år, sa. 4 år. Flera år. Och så vet du, jag har trappat. När var sist vi inte trappat varandra? Det är 3-4 år? Ungefär. Så. Nej, 2 år sedan. Nej. Okej, du måste säga då någonting då. Vad tycker du på min mat då, Jens? Ja, det ska vi ta reda på nu. Det är roligt att du kommer och hälsar med dig, Jens. Är det starkt? Det är starkt. Du är långsam. Är du blig? Är du blig då, Jens? Nej, jag kommer inte ihåg hur man gjorde. Alltså? Jag kommer inte ihåg hur man skalar riktigt. Jättegott. Tycker du det? Ja, tycker jag alltid. Alltid. Du älskar min mat. Så där. Guys, magluluto ako ngayon. Ito ang piniprepare ko sa sarili ko ngayon. Hi! Magluluto ako. Yan ay piniprepare ko na yan, ha. Piniprepare ko na yan ang mga lulutuin ko ngayong araw. Oh guys, oh, 'di ba? Yan. Magluluto ako. Yan ang piniprepare ko. Yun, ang sarap. Daming garlic, tapos onion, tapos kamatis. Yeah. I'm the best cooking at the work. I'm the best. Ja, så tycker du det?